Då ska vi se, vad ska vi göra idag för någonting? Jo, två saker. Återkoppling på inlärningsuppgift 1 och jag ska säga lite grann inför uppgift, nej fel, återkoppling på inlärningsuppgift 2 menar jag förstås. Och lite grann inför uppgift 3. Och sen kommer det mest spännande av allt på hela kursen, nämligen normalformer som är en lite mer teoretisk del av databasen. Men jag ska börja med uppgift 2 då, och ni ska nu ha fått svar från... Vad är då normalformen? Jo, det är regler för hur man ska skapa sina tabeller så att man undviker en del dumma misstag som man kan göra. Det är inte regler för allting. Har jag en tabell med bilar och kallar den för båtar istället? Ja, det säger normalformen inget om. Men normalformerna säger en del om hur saker är hopkopplade. Och låt mig ta ett exempel då. Här har vi tabellen med anställda på ett företag. Och den ska ha ganska många kolumner. Vi ger varje anställd ett nummer, det är liksom anställningsnumret. 1, 2, 8, 7 eller vad det nu kan vara för nummer. Sen har vi födelsedatumet, när man är född, till exempel 63-12-11. Det kan förstås flera personer vara födda. Det är inte unikt. Sen har vi de här fyra siffrorna i personnumret också. Till exempel sådär. Och då har man ju ett komplett personnummer. Och då blir ju det en nyckel tillsammans. Det är garanterat unikt att födelsedatum och de fyra siffrorna är unika. Nästan i alla fall, för att vi ska ju egentligen ha med århundrat här också. Så. Sen ska vi ha personens namn. Vi kan ha nummer 1 Kalle. Nummer 2 Orvar. Lisa och Anna. Bara för att hitta på några namn. Varje person kan ha en lön. Det har vi från tidigare exempel med anställda. 10 000. 20 000, 100 kronor, och vi har ju inte sagt någonting om integritetsvillkor, så Anna måste betala för att få jobba. Ja. Bara för att de är synliga? Ja, just det. Det är inte en del. En 0,5% av lönen, inte de vanliga 70%. Vad har vi mer då? Ja, vi kan ju säga vilken avdelning man jobbar på. Avdelningsnumret. Kalle bor han heter. Jobbar på avdelning 3. Orvar jobbar på avdelning 2. Lisa jobbar på avdelning 3. Och Anna kan jobba på avdelning 8 kan vi säga. Och vad har avdelningen för namn? Ja, avdelning 3 kanske är dataavdelningen. Avdelning 2 är städavdelningen. Dataavdelningen. Och den här får heta säkerhetsavdelningen. Så. Och avdelningens adress kan vi ha med. Avdelningsadress. Dataavdelningen ligger på adressen vägen 2. Städavdelningen på vägen 1. Här blir det förstås vägen 2 igen. Och säkerhetsavdelningen ligger på... Ja, det talar vi inte om, för det är hemligt. Det är säkert. Säkerhet, så då ska det vara hemligt. Och så tar vi det här samman med chef som vi hade förut. Att vi kopplar ihop de anställda och säger att Kalle har ingen chef, men däremot de andra
kan ju ha Kalle som chef då, säger vi. Och om vi nu ska ha den där kollen med chefens lön. Vi kommer ihåg att vi hade det som exempel på integritetsvillkor. Man får inte tjäna mer än sin chef. Till exempel Orbar som tjänar mer än Kalle här. Ja, men om vi ska kolla det, då blir det ju enkelt om man lägger till chefens lön här. Chefslön skriver jag här. Och Kalle har ju ingen chef, så då måste chefslönen bli noll. Eller noll rättare sagt. Orvar har Kalle som chef, då var det 10 000. Lisa har Kalle som chef. Och även Anna har Kalle som chef. Så alla har chefslön 10 000. Nu tror jag det räcker med både rader och kolumner här. Nu då. Då kan man ju undra, är det här en bra design på en tabell? För mina anställda på företaget. Den kanske inte är så bra. Vad är det som är problemet med den? Tänk om man vill bygga en ny avdelning. En ny avdelning, ja. Vi ska ha rymdavdelningen. Som finns på stigen 13. Vad ska jag skriva för chef? Vad ska jag skriva för lön på rymdavdelningen? Ja, det går ju inte. Det går liksom inte att lägga in rymdavdelningen. För vad ska jag hitta på här då? Liksom på nyckeln. Man får inte lämna tomt. En av de här reglerna för relationsdatabaser är att nyckelkolumner som nummer här får inte vara tomma. Jag får inte ha noll där. Så att jag kan ju inte skriva in nullar, utan jag får hitta på någonting annat. Liksom. Det får stå inget nummer på något vis, eller minus ett eller något sånt. För det går förmodligen inte att lägga in texten inget nummer. Det blir väldigt besvärligt att lägga in rymdavdelningen, som inte har några anställda än så länge. Så det är riktigt. Det är svårt att lägga in vissa saker. Någonting mer? Behöver inte någon mening att ha chefslån i anställdhet av det? Varför vi har med den där, ja. För att dels finns ju chefens lön redan där. Liksom, Orvar som har nummer ett, Kalle som chef. Ja, man kan ju bara gå till Kalles rad och titta på lönen. Och vi ser också att alla anställda som har Kalle som chef måste man upprepa den här lönen. Om till exempel att Lisa också vill jobba i städ också. Ja. Då blir det. Om jag ska ändra här, jag ska ändra att Lisa byter till städavdelningen. Och då måste jag ändra en massa andra saker här. Jag måste ändra adressen så att det står vägen 1 här. Men jag tänkte mest också om hon ska jobba både på städ och data. Ja, då går det ju inte att lägga in att. Men vi kan ju anta då att det ser ju ut att vara tänkt att man jobbar bara på en enda avdelning. För att vi kan inte riktigt stoppa in flera. Eller går vi gör det ju. Går. I och med att det står en text där, så man kan ju liksom skriva någonting i stil med data, komma, städ. Nu kommer det att bli väldigt krångligt att ställa SQL-frågor mot det där, för att det inte är meningen att man ska göra sådär. Och adressen här, och då blir det liksom två olika adresser som ska, det blir superkrångligt också. Mm. Och sen skulle jag säga att själva tabellen är ganska rörig. Om jag kommer och ska jobba med den här databasen, ja. Här har vi Kalles rad, nummer, födelsedatum, siffror, Kalle, lön, avdelningsnummer, data. Är det här Kalles adress? Jaha. Och är Kalle chef? Är Kalle chef var en chefslön? Ja, jag tycker det blir lite svårt att förstå den här tabellen. Jag tycker den är lite grötig vad den egentligen betyder. Så att av alla problemen som man skulle kunna räkna upp här då, så jag skriver rörigt vad den betyder. Det är liksom, Lisa har en chefslön på 10 000. Är det Lisas lön som hon får extra för att hon är chef, eller vad är det för något? Och lite svårförståeligt. Sen hade vi ju det här problemet som du tog upp här, att vissa saker går inte att lagra.
Jag kunde inte lägga in en rymdavdelning. Vissa saker går inte att lagra. Och även när man tar bort någonting. Anna är den som jobbar på, eller vi tar om Lisa byter tillbaka till dataavdelningen här på vägen 2. Om Orvar slutar jobba här och så stryker vi Orvar. Och vad händer med städavdelningen? Ja, den försvann. Nu vet vi inte längre att den ligger på vägen 1 och nu kan vi aldrig mer hitta städavdelningen, för vi vet inte var den ligger. Det vill säga, informationen om städavdelningen försvann för att vi tog bort Orvar ur databasen. Och det är också beroende på att det går inte att lagra avdelningar utan att det är någon som jobbar där. Och sen har vi ett tredje problem, och det är ju upprepningar här. Varje person som har Kalle som chef måste man upprepa Kalles lön för. Alla som jobbar på dataavdelningen måste man upprepa dataavdelningens adress för. Det vi kallar redundans, alltså dubbellagring. Redundans kan vara bra, man har liksom redundanta bromssystem i bilen så att om ett går sönder går det fortfarande att bromsa. Men i databaser så vill man gärna undvika att samma uppgift står på många ställen. För till exempel, vad händer om Kalle får en löneförhöjning? Kalle får 10 001 kronor i lönestället. Och då måste jag komma ihåg och ändra det på alla ställen, alla andra ställen där lönen står. Och sen förstås tar det lite plats. I det här fallet gör det kanske inte så mycket, men i en del andra sammanhang så kan det vara ganska mycket plats som förbrukas i onödan. Så, det är problem med den här tabellen. Och tanken med normalformen är att undvika sådana problem genom att lägga på regler för hur tabellen får se ut. Men innan vi börjar prata normalformer så ska vi titta på en mycket enklare regel som ofta gör att vi slipper bry oss så mycket om normalformen. För att en enkel regel för hur man ska skapa sin tabell, det är att säga så här. Enkel regel. Varje tabell ska handla om en typ av sak, komma. Och då kan vi börja med att titta på, vad handlar den tabellen om? Ja, det borde ju vara anställda. Det heter den ju. Och det här är ju den anställdes nummer, företag och siffrornamn, lön, avdelningsnummer, avdelningsnamn, men adressen här till avdelningen. Det handlar ju egentligen inte om den anställde, det handlar om avdelningen. Så att vi har mixat in information om avdelningen här i anställda tabellen. Och varje rad i tabellen ska innehålla data om en sån sak. Och att om typen av sak som vi lagrar i tabellen är anställda, vad är då en sån sak? Det är förstås en anställd. Och tar vi Anna-raden här, eller vi tar Lisa-raden. Ja, Lisas anställningsnummer, 8. Lisas födelsedatum. Lisas 4-siffrigt personnumret. Lisas namn. Lisas lön. Lisas avdelningsnummer. Lisas avdelningsnamn. Ja, nu börjar det bli lite tveksamt. Det här handlar ju inte ens om anställdet och mer om avdelningen. Och avdelningsadressen sa vi att det var inte riktigt något som handlade om anställda. Lisas chef. Okej, nummer 1. Ja. Lisas chefslön. Ja, det är någonting som inte handlar om Lisa utan om Lisas chef. Så att där bryter vi mot att varje rad i tabellen ska innehålla data om en sån sak. Så att här ser vi då att nej, det var kanske inte en jättebra design. Så det måste vara mer än du där, alltså varje tabell ska handla om en typ av sak. Ja, till exempel anställda. Anställda-tabellen ska handla om anställda.
Och det gör den ju nästan, för avdelningsadresser är ju egenskaper på avdelningar. Mm. Och inte egenskaper på anställda. Så det som vi gör är att göra den till 1, 2, 3 på alla tabeller. Lösningen blir att dela upp det i ett antal tabeller. Jag skulle säga att det naturliga är att man tar liksom avdelningsnummer, avdelningsnamn och avdelningsadress och gör en tabell avdelningar. Med nummer, namn, adress. Bryter ut det på det viset. Till exempel att nummer 3, dataavdelningen, ligger på vägen 2. Och då kan vi ta bort, inte avdelningsnummerkolumnen. För den måste ju vara kvar för att veta vilken avdelning varje anställd jobbar på. Vi kan inte ta bort alla tre kolumnerna, för då tappar vi kopplingen mellan anställda och avdelningar som vi hade här. Men vi behåller bara avdelningsnumret. Och avdelningsnamn och avdelningsadress, de kan vi ta bort. Så lösningen är att dela upp i flera. Och sen kanske, vi behöver inte göra en särskild chefstabell, utan vi tar bara bort chefslönskolumnen för att vi såg ju att den finns här. Man får leta rätt på den genom att gå till chefen och kolla vad chefen har för lön. Men om man gör så här i en avdelningstabell så man tar bort också upprättning. Vad sa du? Om man gör så här i en avdelningstabell så man tar bort också upprättning. Till exempel där 3-3. Så du gör det att nummer är unik. Jag hänger inte med riktigt. Kan du... Där alltså det står 3, 2, 3, 8. Här. Precis, ja. Nej, de ska vara kvar. För att... Men om du gör så här i mitt tabell, ja. Där det står alltså nummer, där sträck under. Ja. Så det är där, där och mitt, så det går inte att upprepa 2 gånger 3. Nej, här så upprepar man inte 3 en gång till, för att, utan då blir det 3, 2, 8 så här bara. För att, att det finns 2 personer som jobbar på dataavdelning betyder ju inte att det finns 2 dataavdelningar. Och då minskar man redundansen här att, att saker upprepas i onödan. Den här regeln, den funkar ofta. Men det är inte alltid så lätt att inse vad exakt är en sak för någonting. Till exempel. Och vad är data om en sån sak? Till exempel det här med avdelningsnummer och avdelningsnamn. Ja, men kan jag ta bort avdelningsnummer istället och ha avdelningsnamnet? Avdelningsnamnet kanske är unikt. Så att det är inte alltid den här enkla regeln räcker. Utan ibland så måste vi gå vidare med. Och då är det just den här, de här normalformerna. Teorin för normalformer som vi vill titta på. Och då finns det första normalformen, andra normalformen, tredje normalformen. Och en normalform som heter Boyce-Codes normalform eftersom de som hittade på den. Och de ska vi lära oss idag. Och varje normalform är då strängare och strängare krav som man lägger på. Men det gör vi efter Astrid. Okej. Okay. Thomas, jag tänkte fråga en grej. Det går. Där är anställda tabellen. Nummer är premiärnyckeln. Förmodligen, ja. Ja, men vad kallas för och 4 siffror och nummer? Det är ju både nummer och för och 4 siffror är kandidatnycklar. För de är kandidater till att vara primärnycklar. Och sen väljer man en som primärnyckel, förmodligen nummer då. Och den andra kallas för en alternativnyckel. Båda två kallas alternativnyckel. De tillsammans är ju en sammansatt kandidatnyckel. Så de tillsammans är en alternativnyckel. Ja.